Vem är Olle Ludvigsson för dig? Olle är för mig en man som är, som jag ser som en väldigt, väldigt varm person. Som ser människor och han är väldigt lik min morfar. Olle Ludvigsson är en person som står upp för arbetarnas rättigheter och kämpar för en god arbetsmiljö för alla. Olle Ludvigsson är IF Metallaren i Europaparlamentet som liksom jag har insett att om vi alla har ett arbete att gå till så kommer vi få ett betydligt bättre samhälle där alla är delaktiga och har möjlighet att förverkliga sitt eget liv. Olle är en god och glad göteborgare. Olle är en politiker med erfarenhet från arbetsplatsernas verklighet. Vad betyder det för dig att Olle finns i Europaparlamentet? Olle är ju då personen som för vår talan där nere i Europaparlamentet och som står upp då och kämpar för våra kollektivavtal som ger oss en rimlig lön att leva på. Men också kämpar för arbetsmiljön som gör att jag kommer att kunna arbeta fram till min pensionering. Det betyder att jag har en röst som förstår min vardag och min verklighet. Det är väldigt viktigt att det finns någon där som driver de fackliga frågorna och lyfter upp hur det ser ut för personer som jobbar inom fackliga verksamheterna. För mig betyder att vi har en röst från IF Metall och allra främst och viktigast för våra arbetsmiljöfrågor. Att han finns där och lyfter våran röst ner till Europaparlamentet i våra arbetsmiljöfrågor. Det är det allra viktigaste för mig. Det betyder oerhört mycket. Med Olle i parlamentet så vet man att fackets frågor kommer upp på dagordningen i EU. Kommer ni göra något särskilt eller något speciellt för att få extra många kryss på Olle? Självklart ska vi göra det. Vi givetvis på Facebook och Twitter finns ju hashtaggar. Kryssa Olle och vi är ute bland medlemmarna på arbetsplatserna och berättar vem Olle är och varför det är viktigt att ha han i EU. Vi kommer att göra allt vad vi kan naturligtvis och vi har ju redan börjat. Vi hade ju sånt tur så att Olle var hos oss på vårt höstmöte i avdelningen och vi kommer att ha fler aktiviteter där vi naturligtvis kommer att prata om vikten av att rösta till Europaparlamentet och att vi ska ha så många kryss som möjligt på Olle. För att Olle ska få möjligheten att fortsätta sitt viktiga arbete i Europaparlamentet så kommer jag att prata med så många medlemmar, förtroendevalda i IF Metallare som möjligt om vikten av att kryssa Olle. Och jag hoppas att du gör det också. Jag kommer prata med alla jag känner och alla som jag träffar och säga varför det är ett ödesval. För tillsammans kan vi göra skillnad, du, jag och Olle. Jag kommer nog vid varenda tillfälle och varenda vaken timme uppmana till det som behövs och det som krävs för att man ska kryssa Olle. Om det är speciellt eller inte, jag tror att det är det nog inte, men det får räcka. Johannes Sundelin, IF Metall Malmfälten. Renate Almén, Västra Gästrikland. Mitt namn är Karl-Henrik Rosberg. Kommer från avdelning 36 i Göteborg. Jag heter Sofia Amlo. Kommer från avdelning 22. Hej, Mikael Wilén heter jag och är valledare för IF Metall i Sydvästra Skåne.